1918, Margareta. Ja, det var i helvete vad länge man ska behöva vänta. Asså? Ja, jag tycker det är för jävligt. Det här är Peter Anton på TV4. Det är tipslördag här. Aha. Vad vill du veta då? Ja, jag vill fan med klaga alltså. Jag ringde nyss och skulle ha nummer till de här jävlarna på Vägverket, vet du. Och den här jävla skatan som svarade, frågade, var ligger det? Vad fan tror ni? Det ligger i Sverige såklart. Ja, vad är det för jävla skitfråga? Okej, dra åt helvete. 118, 118, Lotta. Ja, jag ringde alldeles nyss med den här jävla skatan la på, vet du. Ja, det var ingen bra. Nej, det var fan med ingen bra när jag ringer för att klaga. Det fan med liknar inte ett jävla skit det här alltså. Nej, vad var du ville klaga över då? Ja, det är Peter Antoine här på TV4s tipslåda. Och jag tycker fan men ni får sluta lura anständigt folk på pengar alltså. Svara fortare. Vi gör så gott vi kan. Ja, du ser hur jävla lång tid det tog för dig att få ut den här jävla skiten. Ska jag sitta och betala på att det tar sån här jävla tid? Man blir fan ruinerad på kuppen alltså. Det är ju helt jävla skrämmande. Vad var det för någonting du skulle ha ut för nummer då? Jag ska inte ha någon jävla nummer den här gången, men jag har för helvete ringt massa gånger. Jag ska ha nummer till Peppe Eng till exempel. Det tog en jävla fan med 10 jävla minuter. Någon smartskaft har kommit på att ni ska fråga om jag vill bli kopplad. Det tar ytterligare 5 jävla sekunder att fråga så ni tjänar ännu mer pengar. Vad är det för jävla skit? Vi ska fråga om ni vill bli kopplad och då gör vi det för det är från högre ort. Ja, men där från höger ut kan ta sig arslet alltså, det är vad jag tycker. Det säger jag rakt ut här. Jag hymlar inte, det vet du. Varför i helvete skulle jag vilja bli kopplad? Jag är väl ingen jävla lat hösäck för helvete. Jag drar av helvete alltså. Alltså, du är så elak på oss bara för att vi frågar om du ville bli kopplad. Jag har också någon jävla knapp ni ska trycka på när ni säger ert namn. Hur jävla svårt kan det vara? Ja, vi gör så gott vi kan, det enda vi kan göra. Ja, det säger de här jävlarna i IFK Göteborg också. Nu är de ute och allsvenskan. Jag säger att Telia kan dra och jävla helvete hela jävla företaget. Man blir för fan skogstokig alltså. Ja. Vad håller ni på med? Sluta skramla med luren för helvete, jag blir galen. Ja, ska jag lägga på luren nu så det inte kostar så mycket pengar för det? Du fattar ju ingenting, du är tom i bollen här alltså. Dra helvete.